Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Idag är det så här att vi ska spela in lite studiotime igen. Vi ska göra klart den här studion. I alla fall fortsätta där vi var sist. Nej, kör igång då. Drink a little water, feel a little better. You do what you gotta, babe. Leave a little bit. Bring life into your muscles, instinct for bättre. Eller vad tycker ni? Det blir bättre och bättre, va? Mm. Det blir bättre.
ni säkert vad som ska stå här. Och då är det ju så här att jag ska ju såklart ha en uppsättning till här. Jag ska ha en gästdator ifall jag får hit en liten campis. Sen ska ha en speldator. En komplett speldator. Och jag behöver även ha en sån här stor jävel. Och jag kan ju såklart köpa en ny. Men är det någon jävel som ska sälja en bra speldator komplett eller någon annan grej, så hör av det, för att ja, man är ju snål, va? Ekonomisk, eller kallar det vad fan vill. Jag tänkte att i de här hyllorna sen tänkte jag sätta sådana spottar. Så att det lyser ner. Dimbara spottar så här. Allting här nere kommer också vara Google-styrd, som jag har i resten av huset. Att jag kan säga, okej, Google, tänd i hyllan. Och så gör det. Men jag orkar inte hålla på. Jag känner bara att den här jävla videon måste bli klar nu. Och den här studion måste bli klar så att jag kan börja använda den. För nästa vecka måste jag börja skicka ut nya videos på den här investeringskanalen som jag har startat. Money to you heter den. Så gå in på den och följ mig där. För det kommer bli dynbra här. Ska vara lite grejer, lite minnen. Hammerdressen till exempel, den minns jag. Nej, den vet jag inte varför den står här. Men här till exempel mina inlines. De här åkte jag runt på i mina tonår. När jag var tonåring. Och det minns jag. Det är ett minne. Jag ska ha massa minnen här inne. Här till exempel. Kill it. 5% Rich Piana linne. Rich Piana är... Han är död. Rest in peace. Men han var min största inspiration. Eller är fortfarande typ. Så den ska jag hänga upp här någonstans. Hulkstore.se. Inte min första webbshop. Men... Det är ett minne. Hulkstore. Jag sålde kosttillskott. Där då, vet du. Sen har jag en annan tröja här, ni ska se. En annan tröja jag ska hänga upp här. Lite hår och skit på sig där bort. Gymhuset. Det var ju, där är du för fan, där är ni då. Gymhuset tröja. Gymhuset var min första kosttillskottsbutik som jag startade. Det är såna här minnen, för att som jag har alltid haft liksom drömmar. En av mina första stora drömmar var att ha en egen kosttillskottsbutik. Jag har drömt om så länge och jag förverkligade det. Sen sålde jag den butiken. Men det här är ett minne liksom, för att det är någonting som betyder väldigt mycket för mig då. Samma sak med Hulkstore. Det var min första webbshop som sålde kosttillskott. Och det är ingenting som jag har kvar idag. Men det är ett gött minne. Kul att ha kvar. Eftersom det här är mitt eget lilla utrymme, så är det ingen jävel som kommer och... Vad fan för skit här inne? Jag gillar ju leksaker, så jag har en massa radiobiler och grejer. Och tv-spel och bös. Och ingen jävel kan komma och säga, ta bort den skiten, se för jävligt ut, du kan inte ha en bokhylla. Jag har vad fan jag vill här nere, okej? Okay? Så att, ja, lite så. Jag blir det. Damma lite här inne. Jag måste dammsuga. Vad fan var det mer då? Ja, vi ska städa upp lite här, så får ni se hur det blev här inne helt enkelt. Vad ska man säga? Det är inte riktigt färdigt. Jag saknar fortfarande heltäcknings matta. Och därför... Hallå, hallå, hallå. Det ekar inne. Hur fan kunde det bli eko här inne nu? Om jag står här då. Om jag står här. Hallå. Ja. Visst fan ekar det. Det verkar som att det ekar lite här fortfarande. Men jag saknar heltäcknings matta på golvet. Så att det studsar nog en hel del mot golvet. Men annars så är det jävligt... jävligt isolerat här inne. Det är inte riktigt klart, men jag känner så här. Det här får duga så länge.
Så får vi se om det blir en uppföljning på den här studiobyggnationsgrejen. Men jag känner så här, nu är det dags att börja producera videos på allvar. Så nu har jag inga ursäkter kvar. Så vi får helt enkelt köra igång. Nästa vecka kommer det komma ut nya videos på min nya kanal som heter Money to You. Finns på YouTube och på Instagram. Det kommer komma ut videos överallt, men skitsamma, nu kör vi igång på den här skiten. Det här ska bli liksom min lekstuga. Med mina grammar, kryckor till exempel. Jag har gått på kryckor jävligt mycket, så det är liksom ett minne för mig. Alla jävla gånger jag gick på kryckor när jag var ute och bröt bena. Eller fighting-grejer. Varenda gång jag var ute och bröt ben. Nej, jag bara skriva. Eller gjorde jag inte. Nej, men det kommer bli bra som fan där. Ni får det så jävla bra, så hörs vi nästa vecka. För då kommer det massa nya videos på min nya YouTube-kanal och min nya Instagram. Money to you heter den på YouTube och moneytoyou.se heter den på Instagram. Ha det så jävla gött, så hörs vi. Hej!